Är Linux för dig om du spelar spel? Låt oss ta reda på det. Hej allesammans, Roger här. I och med att Windows 10 går i graven 14 oktober 2025 kommer många datorer inte klara en uppgradering till Windows 11. Detta skapar möjligheter att pröva Linux på datorer som snart kommer sluta få säkerhetsuppdateringar och därmed vara mer utsatta för virus och hackare. Tidigare har den här kanalen gått igenom gratisprogram, dels för att övergången till Linux ska bli så smidig som möjligt, hur du kan pröva Linux utifrån olika förutsättningar, samt vad som är rimligt att förvänta sig av det. Den här gången ska vi titta på hur väl Linux fungerar att spela spel på stationära och bärbara datorer. Innan vi fortsätter bör du först kontrollera att det du vill spela fungerar på Linux. Enklast är att söka respektive spel via protondb.com och aweanticheatyet.com. Det största hindret om ett spel fungerar via Linux till 100% är om det spelas över nätet och använder så kallad antifuskprogram. Det är fullt möjligt att spela spel med antifusk på Linux, men det är upp till speltillverkarna om de vill aktivera den funktionen för spelare. Om ett spel har antifusk och går att spela så kallat offline, går antifuskdelen ofta att avaktivera för att spela lokalt i datorn. Bara så du vet. Idag kommer vi titta på Garuda Linux, framförallt för att det finns en variant just för spel. Börja med att gå till hemsidan garudalinux.org och klicka på Downloads. Om vi tittar på vad som krävs för att använda Garuda ser vi att datorn behöver minst 4 GB arbetsminne och en hårddisk med minst 30 GB diskutrymme. Detta beror på att Garuda kommer med många program förinstallerade och justeringar som ska underlätta för dig som användare. Har du mindre arbetsminne än vad Garuda kräver, ett Nvidia-grafikkort tillverkat innan 2016 eller en dator som är tillverkad innan 2008, kommer du troligen få en bättre upplevelse med något annat Linux-operativ. Men välj annars KDE Dragonized Gaming Edition. Se det här klippet för hur du startar Linux från en USB-sticka. Länk till videon finns nere i beskrivningen. När du kör Garuda från ett USB-minne första gången ser vi ett skrivbord som påminner om macOS. Vi kommer senare i den här videon gå igenom hur du kan skräddarsy Garuda efter tycke och smak, om du inte gillar det här utseendet. Först behöver vi koppla till ett trådlöst nätverk, med undantag om du redan är kopplad till internet via nätverkskabel. Klicka på avbryt när det efterfrågas att skapa en digital plånbok som förvarar dina lösenord. Du kanske behöver knappa in lösenordet till ditt trådlösa internet igen. Klicka sedan på Install Garuda Linux. Vänta tills programmet är redo. Om språket är fel, välj ett annat. I mitt fall har Garuda gjort rätt val. Du kan klicka på kartan för att ändra tid och tidszon om du vill. Längre ner kan du välja vilket språk som Garuda ska visa när det körs framöver. Eftersom Garuda valt rätt åt mig igen går jag vidare till nästa. Här kan du kontrollera att dina tangenttryck stämmer överens med det valda språket. Gör det inte det får du pröva något av alternativen tills du är nöjd. Välj sedan nästa. Här kan du välja om Garuda ska installeras till en särskild enhet eller del av en hårddisk. Eftersom jag bara har en hårddisk på min dator väljer jag rensa lagringsenhet, vilket innebär att allt på hårddisken kommer tas bort och att Garuda installeras på ett rent och tomt utrymme. Det går att installera Garuda vid sidan av Windows, men det leder oftast till problem förr eller senare. Min rekommendation är att du säkerhetskopierar alla filer, bilder, lösenord och allt annat du har kärt innan du går vidare till nästa, så att du inte förlorar något. Skriv namn och eventuellt ändra på användarnamn eller datornamn, om så önskas. Skriv sedan ett långt och säkert lösenord som du kommer ihåg. Upprepa sedan det långa och säkra lösenordet. Nedanför kan du välja om datorn ska logga in utan att du behöver knappa in ditt lösenord. Om du bockar i det här alternativet kan vem som helst komma åt allt på din dator bara genom att starta den. Att alternativet använt samma lösenord för administratörskonto står ibockat är dock helt i sin ordning. Så gå vidare till nästa. Sist kommer en summering av dina val. Klicka på Installera.
Här kontrollerar Garuda om du är nöjd med dina val och varnar för att om du nu fortsätter kan du inte ändra på dem. Om du känner dig redo, klicka på Installera nu. Nu kan du göra en kopp te eller något annat en stund medan Garuda installeras på din dator. Jag återkommer när allt är klart. Okej, det tog ungefär en kvart för mig. Bocka i Starta om nu och klicka på Klar för att avsluta installationen. När datorn startar om kan du ta ut USB-minnet och logga in i Garuda Linux. Efter att du installerat Garuda Linux kanske du behöver koppla till internet igen. Gör det och första gången du startar operativsystemet kommer ett program att köras som uppdaterar allt till det senaste. Skriv in lösenord vid förfrågan och tryck sedan på returknappen. Om du skulle få en ja- eller nej-fråga, tryck på Y-knappen och sedan på retur. Nu körs ett program som heter Pacman. Namnet syftar till att det är en pakethanterare, men är även en hyllning till det klassiska arkadspelet. När systemet uppdaterats och du trycker på returknappen kommer Garuda automatiskt söka efter Nvidia-drivrutiner till ditt grafikkort. Om du inte behöver dem går installationen vidare till nästa steg. I regel behöver du inte drivrutiner för AMD eller Intel-grafikkort, då de oftast kommer inbakade med Linux. Här kan du välja om du vill ha drivrutiner för skrivare, bildläsare eller Samba-serverkommunikation, om du vill installera fler bakgrundsbilder till skrivbordet eller program för att säkerhetstesta olika system. Nästa flik ger möjlighet att installera teckensnitt från asiatiska länder, om du behöver dem. Fliken efter det frågar om du vill installera program som förenklar installation av andra program. Eftersom den här versionen av Garuda redan kommer med ett sådant program förinstallerat kan du gå vidare till nästa flik. Här har du möjlighet att installera en annan Linux-kärna än den som kommer förinstallerat med operativsystemet. Garuda kommer med den så kallade Zen-kärnan, vilket är optimerat för spel. Så låt oss gå vidare. Resten av flikarna frågar om du enkelt vill installera några särskilda program. Hittar du något du vill ha, så bocka i den rutan. Och när du gjort alla val du är intresserad av, välj OK. Om du råkar välja något som redan finns i operativsystemet, hoppa Garuda över installation av det programmet. Om du får ett meddelande att uppdatera systemet, bör du göra det så snart som möjligt, av säkerhetsskäl. Annars är det bara att installera spel och börja använda Garuda. Resten av vad som visas nu är bara förslag. Hoppa över något om du inte är intresserad av det. Vi börjar med en överblick av skrivbordet. Uppe i övre vänstra hörnet finns ett startprogram där du kommer åt dina program. Här kommer en lista på saker som ingår i Gamer Edition. Du kan även söka efter ett program om du inte vill bläddra i menyn efter det. I mitten har du dag och tid och till höger har du tillgång till verktyg som blåtand, ljud, ljus, trådlöst internet med mera. Har du en bärbar dator och klickar på strömhantering och batteri kan du bestämma om datorn ska köra så snabbt som möjligt eller om du vill spara på batteriet. Förhandsvalet ligger på balanserat. Längst ner på skrivbordet har du en aktivitetshanterare med utvalda program. Just den här typen av aktivitetshanterare kallas även för docka. Första programmet, Garuda Välkommen, kommer vi strax ta en närmare titt på. Sen har vi terminalemulatorn Console som bland annat ger grundläggande information om din dator. Använder du inte ett program kan du högerklicka och lossa det från dockan. På samma sätt om du öppnar ett program och om fönstret inte är maximerat eller i fullskärmsläge kan du högerklicka och välja att fästa det till aktivitetshanteraren, om du vill. Nästa program är FireDragon, vilket är en skräddarsydd webbläsare som påminner om Vivaldi till utseende, men är baserad på Florp, som i sin tur baseras på Firefox. FireDragon var tidigare baserad på LibreWolf och fortsätter att använda en del aspekter från den webbläsaren, vilket är bra för ditt privatliv. FireDragon kommer även med en egen metasökmotor, det vill säga du väljer vilka sökmotorer du vill använda dig av, utan att det du söker efter lagrar information om dig eller skickar det vidare till företag som försöker spåra dig, vilket är bra utifrån ett cybersäkerhetsperspektiv. Tycker du inte om något med FireDragon
kan du skräddarsy webbläsaren efter tycke och smak, eller installera en annan webbläsare. Sen har vi filhanteraren Dolphin, där du enkelt kan komma åt alla filer på datorn. Därefter har vi systemövervakare som berättar om hårddiskutrymme, arbetsminne och annan händig information om din dator. Arbetsminnet påverkas av vilka program som är igång samtidigt. Så här ser det ut på min dator när den nyss startat. Det kanske ser annorlunda ut för dig. I alla fall. Om du vill återställa datorn till ett tidigare skede ska du kolla in Snapper Tools. Enkelklicka på ett tillfälle du vill gå tillbaka till och klicka sedan på Restore. Du kan även göra detta val innan Garuda startar via den här menyn, om du skulle gjort något som skapar problem på datorn. Sen har vi systeminställningar, där du kan felsöka och justera saker i Garuda. Vi ska titta mer på det här programmet senare. Sist har vi Octopi, vilket är ett program som förenklar processen att installera eller avinstallera program i Garuda. Varje gång du startar Garuda kommer det här programmet att visas, såvida inte du bockar ur den här rutan. Du kommer även åt programmet från dockan här nere, eller via startpanelen uppe i övre vänstra hörnet. Programmet tar dig vidare till andra händiga program eller hemsidor. Här kommer en rundtur av de viktigaste för nybörjare. Först har vi Garuda Assistant, där du kan uppdatera systemet eller ändra på saker med bara några klick. I Garuda Gamer kan du installera emulatorer, spel och verktyg som ofta hänger ihop med spel. Avinstallation av program eller spel gör du dock enklast via Octopi. Heroic Games Launcher hjälper dig att installera spel från plattformar som GOG, Epic Games Store och Amazon Games. Har du något via dessa plattformar är det bara att logga in, klicka på respektive spel för att ladda ned, installera och sedan köra det. Om skärmupplösningen är fel kan du ändra det inuti spelets inställningar. Du hör förresten inget ljud från spelet i det här klippet på grund av att musik oftast är upphovsrättsskyddat. Men jag kan bekräfta att ljudet fungerar som det ska. Som du ser finns det två versioner av Steam. Native presterar oftast bättre, medan Runtime har bättre spelkompatibilitet. Prova gärna med olika spel vad som fungerar bäst för dig. För att köra Windows-spel via Steam i Garuda behöver du först gå till Steam, Settings, Compatibility och sen klicka här för att kunna köra dem. Du kommer behöva starta om programmet när du gör det här valet, men innan du gör det, välj vilket kompatibilitetsverktyg du ska köra spelen genom. Jag väljer den senaste stabila versionen av Proton. Om något spel inte fungerar för dig kan du pröva något annat bland alternativen. När Steam startas framöver kan du nu installera och köra dina spel som vanligt. Om du inte har en massa spel via Steam eller andra spelplattformar finns det fler sätt att få tag på spel gratis. Om du saknar ett spel eller program i Garuda Gamer kan du pröva lyckan med Octopi. Det kan dock vara svårt att hitta det du söker efter här. Till exempel, jag vet ett spel som heter Sonic Roboblast 2. Men om jag söker efter Sonic hittar Octopi det inte. Men om jag söker efter spelets initialer, SRB2, hittar dock Octopi spelet. Nästa alternativ är Flatpak. Här samlas allt du behöver för att köra spelet i en enda fil och är användbart för program och spel som annars kan vara svåra att installera för nybörjare av Linux. Om en Flatpak-fil inte ges ut från en officiell källa finns det risk att den du laddar ner filen från lagt till så kallad illvillig kod som möjligen kan komma åt din data eller skada din dator. Så var säker på att du litar på källan du installerar från om du väljer det här alternativet. Detta kan vara en möjlig anledning till att Garuda inte rekommenderar Flatpak som filformat. Flatpaks har dock sina fördelar. Till exempel, programmet Discord behöver uppdateras i regel var tredje dag, men om du installerar Discord i Flatpak-format uppdateras programmet av sig själv, förutsatt att du startar om din dator. Eller så använder du bara Discords webbapp för att kringgå detta. Vissa spel är dock lättare att installera som Flatpaks. Å andra sidan har jag märkt att vissa Flatpak-program tar längre tid än väntat att starta. Om du ska använda Flatpaks är mitt tips att du installerar filformatet via Octopi och att du sedan installerar BAO, vars funktion är att installera och hantera
olika filformat. För att du ska kunna använda Flatpak behöver du förresten efter installationen logga ut och logga in på datorn. Om programmet eller spelet du vill installera via BAU kommer från en officiellt godkänd källa ser du en grön bock bredvid den. BAU varnar även om du försöker installera program eller spel från en obekräftad källa. Du kan även kolla ett spel via tillverkarnas hemsida. I vissa fall kommer de då som en arkivfil. Om du laddat ner en sån, öppna din filhanterare och välj att packa upp arkivfilen. Gå sedan vidare in i mappen och hitta en fil som du kan köra spelet från. I vissa fall måste du göra filen körbar. Men Garuda upptäcker oftast om sådana rättigheter behövs och frågar då om du vill köra filen direkt. Väljer du dessutom Fråga inte igen kommer operativsystemet komma ihåg ditt val och köra spelet automatiskt nästa gång du startar det. Sist har vi gamla hederliga exe-filer gjorda för Windows som du enklast installerar med Lutris eller Bottles. Gå till lutris.net och sök efter ett spel du vill installera i Linux. Finns det spelet tillgängligt väljer du ett av alternativen och klickar på Install. Välj sedan att köra filen via Lutris. Och till sist följ installationen steg för steg. När det är klart är det bara att öppna spelet. Det kan dock ta lite tid första gången spelet startas. Med Bottles rekommenderar jag att du har exe-filen på datorn eller en skivläsare innan du börjar. Första gången du kör Bottles kommer du skapa en så kallad flaska, vilket kan ta lite tid. När det är klart, ge den ett namn så att du kommer ihåg vad den är till för. Sen är det bara att öppna flaskan, köra exe-filen och följa installationen som vanligt. Fördelen med Bottles framför Lutris är om du vill lägga till så kallade moddar eller om Lutris saknar hjälp för hur du installerar ett specifikt spel. Även om Garuda är användarvänligt finns det saker som kan göra det ännu bättre. Till exempel, är din dator kopplad mot internet bör du aktivera en brandvägg för att skydda in- och utgående internettrafik på den. I Garuda går du till brandvägg i systeminställningar. Klicka på knappen intill där det står inaktiverad. Skriver ditt lösenord och trycker retur. Upprepa aktiveringen vid behov. Behöver du tillåta att vissa saker passerar genom din brandvägg, till exempel vissa online-spel, öppna programmet brandvägg och justera den. Om det behövs. Får du problem med spel över internet kan du pröva att tillfälligt inaktivera brandväggen. Om det löser problemet, sök runt på nätet hur du justerar brandväggen för aktuellt spel eller program. Garuda använder i regel bara enkelklick. Men om du skulle vilja att filer eller mappar öppnas genom att dubbelklicka på dem, gå till Systeminställningar, Allmänt beteende, klicka på Markera dem och sen på Verkställ för att aktivera denna funktion. Du kanske behöver koppla en datormus till datorn för att kunna ändra på inställningarna, om du sitter vid en bärbar dator. Bara så du vet. För att välja en annan skrivbordsbakgrund, högerklicka på skrivbordet. Välj skrivbord och skrivbordsunderlägg och bläddra bland bilderna tills du hittar något du tycker om. Du kan också ladda ner en bild från nätet och när du väl har den på din dator så högerklicka på den. Gå ner till Använd som skrivbordsunderlägg och bestäm om den ska vara till skrivbordet, när skärmen till datorn låser sig eller bägge delarna. För att ändra bilden du ser när du loggar in, gå till Inloggningsfönster, inom parentes SDDM, slutparentes, i Systeminställningar. Klicka på Ändra bakgrund på det markerade temat. Läs in från fil. Bläddra dig fram till där bilden du vill använda finns sparad och klicka sedan på Öppna. Och till sist Verkställ. Här kommer förslag på hur du kan ändra på skrivbordets utseende. Högerklicka på den övre panelen och välj
Visa panelinställning. Klicka på en panel och välj Ta bort panel. Gör sedan samma sak med den så kallade dockan. Fortfarande i redigeringsläge. Klicka på Lägg till panel och välj Standardpanel. För att skapa en panel som liknar med Windows 10, klicka på Position och välj var panelen ska vara. Avbocka Fristående stil och öka panelhöjd till 44 så att ikonerna blir lite större. Välj sedan Avsluta redigeringsläge. Programmet Upptäck fungerar inte optimalt i Garuda då programinstalleraren Octopi är istället prioriterad. Så öppna Octopi. Högerklicka på programmet via standardpanelen och välj Fäst upp i aktivitetshanteraren. Upprepa detta sedan för andra program som du vill ha lättillgängligt på startpanelen. Om vi nu öppnar ett program, till exempel filhanteraren, och sedan väljer att maximera fönstret, försvinner alternativen att kunna minimera, maximera, flytta eller ändra storlek på programmet. För att fixa detta, gå till Hem. Klicka på hamburgarmenyn och välj Visa dolda filer. Gå till .config och öppna filen kwinrc. Ändra Borderless Maximize Windows från True till False. Spara dokumentet. Logga ut och logga in. Och nu ska du kunna se fönsterknapparna igen när du maximerar ett fönster. Du kan förresten avaktivera Visa dolda filer nu, om du vill. För att justera effekter och animationer, gå till Skrivbordseffekter. Under utseende går det att avaktivera bakgrundskontrast, oskärpa, ostadiga fönster och magisk lanterna för att spara på datorns arbetsminne. Vill du ha knapparna Minimera, Maximera och Stäng på motsatt sida av fönsterkanten, gå till Fönsterdekorationer. Klicka på de 3 punkterna och gå till Anpassa namnlistens knappar. Här kan knapparna dras dit du vill ha dem. Du kan se vad de olika symbolerna betyder i rutan nedanför. Klicka till sist på Verkställ. Om du fortfarande inte är riktigt nöjd med hur saker i Garuda ser ut, gå till Färger och teman i Systeminställningar. Pröva ett tema och välj Verkställ för att se hur det ser ut. Är du delvis nöjd kan du gå igenom de andra underkategorierna för att ändra vidare. Till exempel, om du blir irriterad av att en minisymbol hoppar upp och ner när du startar ett program, gå till Pekare. Anpassa gensvar vid programstart. Välj Ingen. Verkställ. Och nästa gång du startar ett program är animationen borta. Om inget av alternativen här tilltalar dig, kan du ladda ner andra. Låt säga att du vill ha ett annat globalt tema. Då går du dit. Klickar på Hämta nytt och antingen väljer du bland urvalen eller söker efter ett själv. Du kommer troligen behöva skriva ditt lösenord under installationen. När installationen är klar borde det nya temat finnas där. Så, Garuda visar hur du kan spela via Linux på ett användarvänligt sätt. En sak värt att nämna med Garuda och så kallade rullande Linux-distributioner i allmänhet är att du rekommenderas uppdatera program ofta, minst var 3:e månad, för att systemet ska fungera optimalt. Garuda varnar när du inte uppdaterat datorn på ett tag, men är du en person som uppdaterar sällan kommer ett stabilare Linux-operativ troligen passa dig bättre. Att fixa spel eller program har varit för mig så enkelt som att gå till respektive plattform eller programhanterare, klicka mig fram och installera det jag vill använda.
Eventuellt ange mitt lösenord. Efter att ha använt Garuda i över ett halvår nu har det fungerat fint. Och då har jag medvetet väntat flera månader innan jag uppdaterade allt för att testa att systemet inte kraschar vid en uppdatering. Dock tog det tid att hitta alla inställningar för att skräddarsy Garuda. Men det är därför den här videon finns. För att du ska kunna följa med steg för steg. Om så önskas. Om du vill spela via Linux men av någon anledning vill använda ett annat Linux-operativ, tänk på följande. Kolla om de spel och program du vill använda fungerar optimalt till Linux till att börja med. Om inte, finns det alternativ. Välj ett operativsystem som stödjer din hårdvara, till exempel drivrutiner för ditt grafikkort. Kommer din variant av Linux med mycket förinstallerat och är användarvänligt? Eller väljer du ett resurssnålt operativsystem som ställer mer krav på att du vet vad som behöver installeras och justeras för att program och spel ska fungera optimalt? Efter att ha prövat över 20 olika varianter av Linux inför den här videon är Garuda vad som fungerat bäst för mig. Men vad tycker du? Är det någon version av Linux du rekommenderar för att spela spel? Har du lärt dig något av den här videon? Dela gärna med i kommentarerna. Och tyckte du om det här klippet? Gilla och dela det. Följ kanalen för att få reda på när framtida videor släpps. Tills vi ses igen. Roger över. Roger ut.